till stor nytta också för er som odlar på de här breddgraderna. Man kanske inte kan skörda i mars eller i april, men om man kan börja skörda några veckor tidigare i maj så är ju det jätteroligt. Det här är då köksträdgården, min köksträdgård, Skillnadens trädgård. 2011 så var jag tvåbarnsmamma, jobbade heltid i Sveriges Radio. Det där jag har min bakgrund, Sveriges Radio, Sveriges Television. Och jag renoverar hus. Det här huset som är mitt drömhus som heter Skillnaden som jag trillade på 2004 när jag var med och startade Barnkanalen i SVT. Och sen så kom det lite barn. Jag kunde inte renovera det här huset så som jag hade tänkt mig tillsammans med barnen. Jag gjorde paus. Jag började gräva i trädgården. Och då bestämde jag mig för att göra ett projekt. Så att under 3 år odla upp den här trädgården så att det blev en trädgård som gav oss då mat under större delen av året. Så att det blev som ett experiment hela den här resan fram för att ta reda på om det var möjligt. Så det var 2011 anlade jag trädgården, 2012 provodlade jag alla möjliga typer av grönsaker. Och sen 2013 så var vi självförsörjande, köpte inte en enda grönsak från juni till december. Det här är en bild som är tagen i maj. Så det är inte som att man ser det här och tänker att här finns det resurser till att äta riktigt bra mat. Den ska ni absolut satsa på till nästa år. Det här ser ut som en liten glasskulptur, eller hur? Det är en frusen planta av trädgårdsportlack. Så fort det tinar, så fort alltså som temperaturen kommer till nollan, så börjar plantan växa. Det är som ett mirakel. Den växer så fort som man nästan kan se det. Så plantan tinar, börjar producera nya blad som man bara plockar. Och nu innan det har frusit så kapar jag hela plantan och tar in då till salladen. Den är extremt köldtålig. Den är väldigt späd så att den kan behöva skyddas av till exempel ett tunnelväxthus eller en fiberduk eller något liknande. Men den kan stå lätt genom hela vintern och ge skörd då eftersom den fortsätter växa. Den verkar inte alls vara så beroende av det här ljuset eller som många andra plantor. Så det äter vi då tidigt på året där, januari, februari. Sen kommer vi till mars, då är vi helt självförsörjande på allt som har med rädisor att göra. Kan vi äta rädisor så bara sprutar om det. Då nämnde jag spenat och så har vi sommarmorot. April sen, då börjar vi skörda på friland. Då har vi spenat och sen så kommer rabarberna tillbaka här från friland. Och sen från och med maj så finns alla grönsaker som vi kan tänkas vilja äta. Och då handlar det om de grönsakerna som är i säsong. Så det finns det här sparris, det är sallad, det är morötter, det är bladpersilja. Det är små lökar, en jättefin piplök som jag odlar som ettårig som heter Evergreen. Ska ni också lägga på minnet. Då är tricket att så saker och ting i förväg. Eller annars så väljer man lite större tråd, små byttor och grejer, godiskartonger och såna saker. Så odlar man upp mängder med grönsaker. Får de stå i en sån här liten bytta tills de har blivit lagom stora att sättas ut på friland eller någonstans där det finns plats. Kan jag föreställa dig själv om jag har en bädd som är 6 meter lång och så 1 meter bred. Och så står det så här 49 stycken grönkålsplantor där. Som gror och växer på just den platsen. Så ska jag rensa hela det här området. Ska jag vattna, ska skydda från katter och barn och hundar och allting. Det är ett jättejobb. Dessutom så upptar den här grönsakerna en väldigt stor yta. Under alldeles för lång tid. Så det är inte särskilt effektivt. Men då kan jag ha 49 grönkålsplantor i det där tråget. Så kan jag gå förbi bara med en liten vattenkamma. Och så har jag vattnat. Behöver inte rensa någonting. Behöver inte skydda. Behöver inte göra någonting. Det bara står där. Sen så pluttar jag ut det. Jag har ett system med mina fröpåsar som jag säger att jag har 12 olika gamla såna här tomatplasttråg. Och i dem sorterar jag in alla fröpåsarna utifrån vilken månad som de är möjliga att så. Så när det är januari, februari och jag vill så någonting, då tar jag den byttan och så går ut och så sår jag eller in och så. Alla fröer som jag inte har sått eller som är möjliga att så igen nästa månad flyttar över till nästa och så håller jag på så då. Så när det kommer till juli, okej, nu är det dags att så. Jag behöver inte tänka någonting. Jag bara tar den lådan och så går ut och så sår jag järnet. Men var ska du sätta allt, frågar folk. Det vet jag inte, säger jag. Men det kommer ju plats förr eller senare. Men det är det som är så fint. Så jag har inget sådär liksom monstersystem med Excel-ark. Jag har försökt att göra ett schema i boken, för det är det alla frågar efter. Hoppas ni har nytta av det. Jag gruttar på det ibland själv faktiskt.
Så här, vad var det nu jag hade tänkt egentligen? Men när det gäller alla plantor i täckodlingen så föredrar jag att odla upp dem i förväg, plantera ut stora plantor. Och när det gäller kålen så har jag dem alltså i kruka minst 8 veckor. Då är de 20 cm stora. Och om det skulle komma en åkersnigel eller en mördesnigel och knoppa lite grann så återhämtar sig plantan ganska snabbt för att den är så stor. Och den etablerar sig dundersnabbt i täckodlingen och särskilt om jag har gett den lite kompostjord innan. Så att stora plantor sätta ut av sallad, av kål, allting i princip. Det enda som jag inte kan sätta ut det är ju rotsakerna som morot och palsternacka. Men rödbetor, de sår jag också och planterar ut. Och det jag tycker om med den här köksträdgården är att det finns, som ni ser, plättar där det är vid cykelstaketet här så står till exempel palsternacka. Den är ju jättehög och ger jättefint skörd. Men sen finns det andra ytor där jorden är, där har det stått rödbetor till exempel, och den skördar och sätter ut något annat där. Så det här är ju inte en visningsträdgård där allting är skördeklart exakt samtidigt och är så här stilistiskt och snyggt liksom hela tiden. Och det tycker jag väldigt mycket om, att det står saker och ting i olika stadier redo liksom att ätas. Och allt eftersom då en liten yta blir ledig så har jag salladsplantor, kålplantor eller vad det nu är för någonting som jag sätter ut efterhand. Och på det sättet så odlas trädgården oerhört effektivt. Du har inte råkat ut för klubbrotssjukan då? Klubbrotssjukan? Jag har inte råkat ut för klubbrotssjukan. Jag har ett mycket bra system för att försöka slippa det också. Och då är det växtföljden. Så ett bra system för att flytta omkring grönsakerna och sen handlar det om täckodling som fyller på jättemycket material, jättemycket goda bakterier i jorden som sägs då förbättra förutsättningarna ytterligare. Har du klubbrotssjuka? Nej. Jag tänkte om du liksom inte vet var du ska så. Men jag har ett system. Absolut, jag har ju ett system. Det är ju inte som att jag bara, vad ska jag sätta den? Jag sätter den där. Jag är jättestrikt med, jag kan ta det nu. Jag är jättestrikt med 4 eller 5 grönsaker. Inte mer än så. Min växtföljd bygger helt på täckodlingen. Men jag strukturerar min trädgård efter potatis, det är morötter, det är kål och det är bönor. Löken följer oftast med rotsakerna, alltså morötterna. Så egentligen är det bara de här 4 sakerna som jag håller koll på. 1 kvarter för kålen. Kålen kommer icke utanför det kvarteret. Men kålen skördas ju också efterhand. Så att om jag har tidiga savojkålshuvuden som jag skördar i juli, då har jag nya plantor som jag sätter ut i kålkvarteret. Och likadant är det med morötterna, potatisen och baljväxterna. Och anledningen till att jag flyttar omkring då på framförallt kålen, morötterna och potatisen, det är för att de lätt drabbas av olika sjukdomar som senare kan föras till jorden. Och baljväxterna, de flyttar omkring för att de tillför goda saker till jorden som jag vill åt. Men baljväxterna, de fångar ju upp kväve ur luften. Det är så himla genialiskt så ingen människa skulle komma på något liknande. Men... Och då så sitter det som små frigolitklumpar runt hela rotsystemet. Vita, lite bärsaktiga. Och det är då liksom ansamlingar av kväve som växterna fångat upp, transporterat genom hela bladsystemet, hela stammen ner till roten. Och där ligger det bara pumpar ut där i jorden, gödslar jorden. Det är 350 kvadratmeter som gödslas genom täckodling. Och det här är så spännande. Norge har inte ens ett ord för täckodling. Finns det ett finskt ord för täckodling? Vad sa du? Du hör inte. Katte viljelu. Ja, det kan jag inte ens upprepa. Men det finns ett ord. Det är bra. Jag började googla och så kom jag i kontakt med det här med täckodling. Och det var på hösten 2011 så började jag täcka. Och våren 2012 så såg jag resultatet då, av att jag inte hade så mycket ogräs. Så principen bygger på att vi täcker all bar jord med organiskt material som blir jord på plats i landet. Ofta rekommenderas det att bäddar och odlingsbäddar ska vara 1,20. Det tycker jag är lite för långt. Jag når inte på ett bra arbetsamt sätt liksom från en sida till en annan. Så att 1 meter ungefär brukar jag hålla mina bäddar kring. Och om vi börjar från den här kanten så är det lök, det är rotpersilja och sen så är det 2 rader med rödbetor och sen så är det 1 rad med rotselleri. I alla fall 3 av de här är sådana grönsaker som vi ofta betecknar som liksom näringskrävande och vill ha mycket gödsel i jorden. Och om vi tittar på radavståndet på fröpåsen skulle fröpåsen få fnatt om de såg den här bädden. För här, det här så får man inte göra.
Alltså, om vi tar vintermorot, för det vet jag med bestämdhet att det ofta rekommenderas att just radavståndet är mellan 35 och 55 cm. Så att i den här bädden skulle jag få plats med kanske 3 rader. Den här kan jag klämma in 5 rader. Anledningen till att jag kan göra det är för att jag täckodlar och för att jorden är fullständigt bombarderad med näring. Och näringen kommer av all den här massan som jag lägger på bädden. Och det som händer är att jag lägger organiskt material på ytan och lockar till sig en massa maskar som förökar sig eftersom det finns så mycket mat där. Så att maskarna äter upp materialet och de bajsar ut gödsel. Vet ni hur mycket en mask bajsar? En varje mask bajsar 1 gram per dygn. Och i den här bädden, om vi lyfter ut 1 kvadratmeter, så finns det mellan 500 och 1000 maskar. Förstår ni hur mycket gödsel det blir? Jag har räknat ut hur mycket, alltså min frilandsyta på 350 kvadratmeter skulle ge gödsel. Det är över 30 ton. Har ni någon gång hört en fritidsodlare beställa som 30 ton? Gödsel, min granne skulle ju spöa skiten ur mig, liksom. Lantbrukare, han skulle ju tycka det var förskräckligt. Men man gödslar ju inte sin trädgård på det sättet. Men bara genom täckodlingen, genom att hämta gräsklipp hos grannarna, lite löv hos grannarna. Det är vår hushållskompost, det är våra alltså foderbladen på kolen och allting sånt där. Så blir det näring till växterna. Och då är det saker som gräsklipp till exempel, som bryts ner väldigt, väldigt snabbt. Växtdelar. Jag är inte känslig för frön. Det är många som tänker att oj, de här rosenskärna kan jag inte lägga på för de har massa fröställningar. Det struntar jag, jag lägger på allt. Jag har inga invasioner. Halvbrunnen kompost. Ogräs. Är de flesta väldigt rädda för att använda också, men det är ju grönmassa. Så innehåller ju kvickrot till exempel jättemycket grönmassa. Om man är rädd för att kvickrot eller kirskål eller andra ogräs ska ta sig genom rötterna, så lägger man det och torkar upp på en plats och så flyttar man det till täckodlingen sedan. Och ensilage är jättefint att använda. Och vi som bor på landsbygden kan ganska lätt få tag i trasiga ensilagebalar, alltså som bönderna har ratat. Ensilage är väldigt, väldigt näringsrikt. Och det är många som ser mina täckodlingsbilder och så tänker de att oj, vad får du tag i all halm, säger de. Kommer vi till grupp nummer 2. Det är de sakerna som ger fin struktur till jorden men som inte liksom bidrar med något näringsförhöjande egentligen. Och de här sakerna, de täcker jag gärna med nu under hösten. Halm och löv, tidningspapper till exempel. Jag äter maskan upp och så blir det bra struktur, men inte mycket mer än så. Och tricket är att så tidigt så att de här grönsakerna som jag vill skörda hinner växa sig så stora innan ljuset försvinner. Vi ser att de återkommer med snabbväxande grejerna. Som sallad, vinterportlök, vintersallad, vi har spenat igen, rucola, majrova, rödbetsblast. Man kan inte så rödbetor i början av augusti och tro att man ska kunna skörda fullstora rödbetor, utan det är blasten man är ute efter som sallad. Asiatiska kålsorterna är jättefina, rädisar, grönkål, sibirisk bladraps med ett jättefint tips, mildare än vanlig grönkål, och dill och piplök är exempel på sånt som jag odlar då. Men nu är det 2 vuxna och 3 barn, och det är alltid folk hemma, vi äter alltid måltider hemma, lunchlådor, det är alltid vuxen som äter mat hemma och så det är liksom vanliga kostnader. 3 752 kronor. Vi har aldrig någonsin ätit så billig mat. Och vi har aldrig någonsin heller ätit så bra mat. För i takt med att vi minskar liksom matkostnaderna så sparar vi pengar. Så vi har råd att köpa riktigt, riktigt jättebra närproducerat kött från våra grannar. Griskött från lokala köttbonden där. Nötkött, lamm från min väninna. Så vi köper det närproducerade med lite dyrare köttet. För de pengarna som vi sparar. Vi äter mycket, mycket bättre mat. Och det enda vi har gjort är att vi har utgått från vad som finns att föra i trädgården när vi planerar vår mat. Så planeringen av maten är A och O. Vad gör vi av kålrötterna, rödkålen, svartkålen, potatisen och så vidare? Vad kan vi snickra ihop av det?